Varför skulle Seija Saarela ha tagit livet av Merivara? Frågade Koivo tvivlande när vi svängde av från Noxvägen till Finnovägen. Det kanske bara är ett typiskt finskt spritslagsmål. Juha Merivara och Seija Saarela bråkade om en flaska konjak. Till slut slog Saarela honom med flaskan. Men det fanns ju ingen konjak i såret, Koivo. För det mesta hängde min kollega med i mina skämt, men nu tycktes den innehållsrika dagen göra sig gällande. Jag tittade på min pappershög ett tag. Kuvertet från Säpo vägde minst 2 kilo. En rapport från Postjärvi, en annan från Lähde, ett PM från Länskriminalen vars ämne inte framgick av rubriken, ett meddelande från RKPs utredningsnämnd. Jag ögnade igenom det. Pertsas syndarregister var redan så långt att man rekommenderade att han avstängdes under tiden som handläggningen av misshandeln pågick. Väteinen skulle utan tvivel väcka åtal. Det fanns ett meddelande från personalavdelningen också. På grund av bristen på anslag kunde vi inte utlovas en vikarie under tiden Ström var borta. Jag sparkade till stolen. Resten av avdelningen skulle få slita ihjäl sig under de närmaste veckorna. Jag proppade ner pappren i ryggsäcken på något sätt och bestämde mig för att promenera hem. Jag hade tagit bussen på morgonen. Det kändes fortfarande konstigt att använda tjänstebilen.